Hej allihop! Välkommen till ännu ett avsnitt av Söder Sportfiskes Tackle TV. Idag blir det en riktigt rolig dag. Idag ska vi ut med Christian Keskitalo, en av Sveriges absolut mest meriterade sportfiskare. Vi ska fiska gädda. Och Christian har, sagt, vi pratade redan om, de senaste 10 åren kört ännu mer gäddfiske än vi gjort tidigare. Sadlat om, riktat in det på storgäddfiske, och det är det vi ska göra idag. Och som testfiskare för Daiwa och Buster Boat så kommer vi inte kunna hålla oss från att ställa lite produktfrågor också. Men fokus är storgäddfiske. Häng med nu, Christian kommer visa hur han tänker om framgångsrikt storgäddfiske. Precis. Nu tar vi dem. Det gör vi, grabbar. Kul att ha er med. Kör vi. Ja, sådär. Slutet av mars. Minusgrader varje natt, ett par minus i natt. Och det ska bli uppåt en 8-9 grader och sol idag. Så här toppen vår väder där det liksom blir lite varmt på dagen. Så vi har inte haft jättebråttom ut. Nej. För bästa fiske brukar vara från 11 och fram till 4 sådär. Okej. Så att när vattnet har börjat värmas lite och när vi tycker det är skönt, då brukar fisken tycka det är skönt också. Det är ett par veckor kvar till lek, minst sagt. Och vad tror du om dagens förutsättningar? Ja, det är jättefin vind. Det är ju sydväst. Jag gillar ju sydväst. Sydväst är den mest vanliga vinden, så det är ju den man vill ha. Då står fisken där den brukar stå. Och i och med att det är vind så vill de inte skygga. Vi kommer ha dem ganska nära. Och vi börjar en bit ut. Där fisken börjar samla sig inför lek. Innan de går in i de här vikarna som finns längre bort. Ska hitta de här fläckarna där de har ställt sig. Det kan stå ganska mycket gädda i en liten fläck. Låt oss se. Jag ser ju klart att Christian börjar med ett bete som... Gillar du det där? Lite sol, det ska glittra lite så att de ser det långt, det ska låta. Jag tycker om 17,5 också när det är lite vind som jag har idag. För då har jag bra kontakt med betet. Så det här börjar jag med. Fan, vad kul! Nu kör vi! Yes. Det är en perfekt vind. Det blir ju lite ström här i sådana här sund också. Så det gäller att hitta ett ställe som inte har så mycket ström. Ibland ser man ju strömstråken genom att det blir lite blankare på vattenytan då. Men så att, lättast är det ju att se det på sommaren för då, och på hösten när du har gräs. Och då ser du hur gräset ligger liksom. Ligger gräset då är det bara att lämna. Och det är för att det är lite för kostnads... Det tar för mycket energi för dem att betesfiske ställer sig inte där heller då. Så utan de står i utkanten av det där. Så fort du kommer till stället där strömmen slutar, då står gäddorna där liksom. Men vattennivån i sjön, den är ganska stabil, eller hur? Den är just nu väldigt låg. Den är kanske 3 decimeter lägre under normalvattenstånd. Och det som händer nu då, det är ju att de håller vattnet väldigt lågt i den här sjön. För jag läste en sån här avhandling som Chalmers hade gjort om vattenståndet i Göta älv. Det måste vara ett visst tryck ut från Göta älv, annars får de saltvatteninträngning från havet då. Och de tar ju sitt dricksvatten från Göta älv. Och det gör det att vattennivån i världen då, när det är torra vintrar och torra somrar, den sjunker. Men den är inte som man tänker kusterna varierar från vecka till vecka med hög- och lågtryck, så blir det ju verkligen otroligt stor skillnad och påverkar fisket jättemycket. Nej, det som händer här i den här... Nej, precis. Om det är 3 decimeter under nu så var det 3 decimeter under förra veckan. Ja, exakt. Också. Det som möjligtvis händer då, det är om du till exempel är på västsidan av sjön och det har blåser 15 sekundmeter ett par dagar. Då får du kanske 1 decimeters påverkan då. Men det är inte mer. Inte riktigt samma. Havsörn brukar ju betyda gott. Ser man en havsörn, då betyder det att det simmar en 10 kilos gädda i närheten. Det brukar vara sån här markör. Ja. 10 kilos markör.
Inledningshastigheten då? Jag ska vara helt uppriktig så gör jag faktiskt ingen jättestor skillnad. Och vill du bara fiska efter stor gädda så skulle du kunna veva långsamt hela året. Även mitt i sommaren när det är hyggligt varmt i vattnet så kan du fiska långsamt om du vill ha en stor gädda. Så att, nej, jag gör ingen jättestor skillnad på inledningshastigheten. Jag vevar alltid sådär lite snabbare än mina kompisar men ändå ganska långsamt. Mm. Men det är också kompisar som är seriösa, motiverade och står och orkar fiska sakta. Precis. Ja, men det är ju mentalt jobbigt att fiska tail till exempel väldigt långsamt. Då måste man ju veta att man fiskar på ett ställe där det finns fisk och att man tror på det man gör såklart. Det är sidekick. Med en sidekick shad. Med en sidekick shad. Rödsvart. Nu blir han farlig. Ja, precis. Alla färger är bra på våren så länge de är röda. Generellt över året, har du någon favorittider du tänker på om du fiskar sommarfiske eller höstfiske? Det kan ju också vara så att det funkar på våren, på morgonen och på kvällen. Om du får en sån här skön mulet som håller kvar värmen och du har liksom några plusgrader på morgonen redan, några plusgrader på kvällen, då kan det funka även senare då. Men just det här klara, kalla, då är det ofta kört tidigt på morgonen och sent på kvällen. Sen när det väl blir sommar sen, så då blir ju, tycker jag då, väldigt markerat tidiga morgnar eller förmiddagar eller sena eftermiddagar. När det går in i hösten sen då så tycker jag på hösten kan man fiska från mörker till mörker. Oftast funkar det ganska bra liksom. Direkt på morgonen kan det vara ruskigt bra. Och det kan vara bra ända in i sista ljuset. Så att, alltid när det blir en förändring i vädret, antingen så blir det till det positiva eller så blir det så att det släcker hela fisket. Liksom. Antingen eller. Det blir sällan att det fortsätter likadant. Om det skulle slå om till mulet nu till exempel, då kanske fisket sätter igång. Eller om det hade varit bra fiske så hade det slutat att nappa helt. Ja, men Christian, kan du inte berätta lite om dig själv? Du är inte född i Sverige. Nej, inte med mitt efternamn. Nej. Nej. Mitt efternamn betyder mellangård och jag är född och delvis uppvuxen i norra Finland där de kör världscupslalom varje år, damerna. Levi. Ja. Så det var lite taskigt med jobb på den tiden så familjen flyttade hit i början på 70-talet och hamnade i Degerfors. Och Degerfors är mest känt för, vadå? Ingen aning. Fotboll. Okay. Så att jag brukar säga det att riktig fotboll spelas bara på ett enda ställe och det är Degerfors. Okay. Allt annat kan för ett otränat öga se ut som fotboll, men riktig fotboll spelas bara i Degerfors. Och då hade vi ju nära till den här sjön. Och farsan lärde känna då en kille ganska tidigt, som en tysk kille som hade stuga här i Vänern. Och så fort jag var tillräckligt stor och kunde hänga med så hängde jag med varje gång då. Så att Degerfors, och sen flyttade jag till Örebro och träffade min fru. Och någonstans måste man ju bo. Så hon bor och jobbar i Örebro, eller bodde och jobbade i Örebro, så jag hamnade där. Mm. När det gäller just Buster då så ville jag ha ett samarbete med någon stor aktör som hade tillräckligt mycket muskler för att göra roliga saker. Ja. Och då föll valet på Buster faktiskt. Mm. Och ni som kommer från Stockholm, ni vet ju hur det såg ut på 80-talet. Det var ju fullt med Busterbåtar i varje Gäddvik liksom. Ja. Och sen helt plötsligt försvann de. Då gjorde jag en marknadsundersökning 2015 på var sportfiskebåtsbranschen skulle vara om 5 år. Det vill säga 2020. Och så skickade jag den till Buster. Och då hörde de av sig och sa, vi vill nog ha ett möte, kan inte komma hit liksom. Och på den vägen är det. Men du har väl varit med eller du har väl egentligen varit designat den här båten vi står i? Precis, jag och Anders, när vi åkte dit sen då, så tog vi fram en whiteboard och började rita hur vi skulle vilja ha en båt. Ja. Och så byggde de en prototypbåt åt oss då, som sedermera då blev den här, när den sen kom i produktion för något år sedan.
Och som väldigt robust. Jag har den står utomhus året om liksom, så att det är inget som förfaras liksom av att det står ute. Det blir lite snö och regn och sådär. Det kan stå ute. Ja. Nej, men som sportfisk, du har ju hållit på med jäkla massa olika typer av sportfisken. Det är ju mycket havsfiske, trolling. Precis. Ja, med tanke på vart jag kommer ifrån så började jag faktiskt med flugfiske tidigt. Flugfiska öring, harr, röding och sen så blev det ju lax. Och sen tidigt där, 91, så började vi åka till Norge varje år. Och sen blev det liksom bara fler och fler veckor varje år för att havsfiska. Ja. Vilken del av Norge åkte du? Var det Ja, det var alltid någonstans kring Lofoten. Ja. Och sen där 99 så startade jag en liten guidefirma för att det blev ju fler folk som ville åka ut och fiska trolla lax. Jag började trolla lax där i mitten 90. Både här i Vänern, Vättern och i Östersjön. Och sen havsfiske på sommar. Så till slut blev det mer och mer förfrågningar på det. Så 99 så startade jag en firma då och började guida. Och sen där 2004 då var jag på en semesterresa uppe i Lofoten. Och så såg jag att Tärsjöviken så höll på och byggde någonting. Och under tiden jag var där så såg jag att det växte fram någonting som liknade ett hotell. Så jag knallade över där och så frågade hittade han som ägde det där och byggde och frågade vad han skulle göra. Nej, jag ska göra en fiskekamp, så. Jaha, spännande. Hur skulle du marknadsföra det, har du tänkt det? Och vem ska ta hand om kunderna? Och ställde några relevanta frågor och blev uppbjuden dit i september, skrev ett avtal och så kom jag hem och så insåg jag att nu har jag nog bestämt mig för att pyssla med det här på heltid, så att jag gick upp till chefen och sa upp mig. Jag ska inte säga att vi liksom uppfann någonting, men vi åtminstone utvecklade fisket efter hälleflundra. Att fiska på de här grunda fladerna eller djupa flader, strömsatta sund och till slut så lyckades vi få en över 200 kilo. Ja, nu har man ju hört folk som åker och liksom typ spinnfiskar med gäddutrustning efter hälleflundra. Absolut. Det verkar ju jävligt coolt. Alltså. Faktum var att det var så vi började. Ja. Vi körde 10-11 fots hasplar. Och de här Storm 90 grams käddarna som kom och spinnfiskade heller då på typ 10-20 meter. Ja. Med haspelspön. Kan du fatta vad kul det var när det högg en 35 kilos. Ja. Så att det var så det började, kan man säga. Ja, coolt. Vi var ju ute där och testade rännorna in till den här viken och fick inte kontakt med någon där ute. Så att nu tog vi oss lite närmare in här och går in istället här i gräset på 2 meter ungefär. Ska vi se om de har ställt sig här inne nu när solen har börjat värma upp lite. Jag gillar ju gäddan nu. Nu är det ju, jag är ju fastnat för det här igen då, så att det är för jävla roligt. Alltså. Och som sagt var, jag körde igång där med min biltagsbåt och blev utskrattad av yrkesfiskarna här och var ju i princip själv då. Det var klart det var någon annan som fiskade, men inte det jag var i alla fall, för jag såg aldrig någon annan. Så att, och då körde man ju Cardinal 66X och Fiske 2 tyckte man ju nästan var så här tunga grejer på den tiden. Liksom. Jag hade faktiskt glömt bort den där Fiske 2, Fiske 3. Ja. Att det var graderingen. Ja, just det. Vad hände med den egentligen? Men så var det ju. Och så tyckte man att Fiske 2, det var ju riktiga köttargrejer liksom. Så. Precis, det pratar man heavy och downsize och allt möjligt, men det var ju Fiske 2, ja. Så idag har det hänt en del med utrustningen där liksom, där allting har blivit helt annorlunda, kan man säga. Så att, och inga elmotorer fanns det. Jag hade inget ekolod på båten, utan man åkte ut så här i en vik. Och jag har ju en fast ankring där jag faktiskt har mitt PB ifrån. Där jag också fick en 13,5 i samma ankring. Ja, vi var inne i den viken på morgonen. Och vi såg några riktigt stora följen och så sa vi det att nej, nu, vi låter det här vara, så kommer vi hit på eftermiddagen. Då hade det börjat blåst in i viken och
Och det hade blivit så här skön vårvärme och då vi åker vi in i viken och så känner vi direkt fina fiskar liksom, så vi fast ankrar. Och på den fasta ankringen tog vi 16 stycken. Varav en på 13,5 och en på 15,2. Du förstår hur ofta de där hugger under 15 kilo, så det är inte varje dag. Nej, oftast aldrig. Nej, oftast aldrig. Jajamän! Gubben! Jag tror att den är ganska Den fin. där är fin, hör du. Jag står ett ankare här så hjälper jag dig med en nättning på den där. Jag hjälper detta. Så ja, lite. Tar du den? Christian, du tar den. Jajamän. Och så får jag lite spö. Nu kommer han här. Den är rätt skaplig, hör du. Jag tror att den kan vara... Det är skitbra. Jag är med. Jag är redo, ska du veta. Tung här. Ja, den där är fin. Den kommer här. Den är fin. Den är riktigt... Nej, den var inte så stor. Den var stark. Den var stark. Ja! Men det var gädda. Så ja, första gäddan. Det var gädda. Vad Den kul. sitter i mungipan, snyggt och prydligt. Bra. Jag tog den på den rödsvarta. Ja, alla färger är bra, så länge de är rödsvarta på våren. Tack. Vilken grej. Ja, roligt. Va? Vilka härliga gäddor. Fiskar du alltid multirulle när du kör gädda? Man har typ aldrig sett dig med ett haspelspö vid gäddfiske. Nej, och jag fiskar faktiskt haspel ibland. Och det gör jag ju då när jag till exempel fiskar branter och behöver liksom droppa ner eller följa upp så där längs en kant. Och där är haspel oslagbar för att den släpper ju lina mycket snabbare och du liksom kan lirka på ett annat sätt med den. I de tillfällena, där kör jag haspel. Ja. Men det är nog enda gången jag kör haspel. Ja. Annars kör jag nästan alltid multi då. Ja. Men fiskar abborre, kör du multi då också främst? Eller? Där kör jag både och. Det är ungefär lika mycket av båda. Kör jag lätt nedrigg eller väldigt lätta skallar, ja men då kör jag haspel. Ja. Kör jag crankbait eller lite tyngre skallar när jag är uppe över 7-8 gram, 10 gram sådär, då är det gärna en multi då. Så där kör jag båda. Nu är det gräs här. Nu är det gräs. Nu är det gräs. Håll hårt i grejerna. Nu ska vi hålla grejerna. Jag vet inte när de leker här, men är det typ mitten av april eller är det senare ändå? Jag tror så här, utan att det är på något sätt något vetenskapligt bevisat då, utan det är vad jag själv har upplevt. Så tror jag att det finns gäddor som liksom är i lite olika fas beroende på vad de har präglats att äta. Tar du norsen till exempel så leker du nu väldigt tidigt. Du hittar alltså gädda redan i mars månad som utlekt. Och då är det gädda som kan, tror jag, vill vara på plats där sen när norsen börjar leka. Då vill de vara klara med sitt, för att vara med och frossa på grynnorna när norsen samlas. Och. Sen kommer ju nästa grej, det är när abborren leker. Då vill ju de gäddorna som äter mycket abborre, som går ut på grynnorna sen, vara klara med sin lek lagom till abborren kommer ut då. Så att, sen kommer ju nästa grej då, när fortfarande vattnet är lite kallt.
säg i början på maj, där slutet på april, början på maj, innan vattnet har värmts upp, så står det ju mycket lake sådär på stenbranter. Och då får du ju, under en period där i slutet av april och maj, då kan du få alla stora gäddor du får, alla 10 kilo så här. De har en lake sticker ut ur mun. Ja. Och sen blir det varmare, då går ju lakan djupare såklart då. Och då försvinner det. Så att okej, det finns både lekt och olekt fisk från mars till maj. Så att det är en ganska lång period. Klockan är, hon är 12:39. Så är det lunch eller vad sa ni? Är det 12:39? Ja. Ja, titta. Ska vi åka lunch då? Ja. Och så lägger vi tiden på eftermiddagen på utsidan och försöker fånga en stor fisk sen. Christian, månen, hur påverkar den fisken? Jag gjorde ju under 10 år förde jag en sån här fiskekalender. Ja. Där jag skrev upp vilka fiskar jag fångade och vad det var för väder och barometertryck och vindriktning och månstånd. Och något som stack ut verkligen, det var ju fullmåne. Ja. Ett par dagar innan och under fullmåne då, så är många av mina storgäddor fångade. Ja. Det går absolut att få storgädda annan tid. Det gör det absolut. Ja. Men nästan varje fullmåne så är det storgädda liksom. De här 320 centimeterna på Fly vs Jerks andra dag, det var fullmånedag. Ja. Okay. Det var då det var fullmåne, den dagen liksom. Ja, ni fick 5 gäddor den dagen? Vi fick 5 gäddor. Ja, och 3 var över 120 centimeter. Precis, och det var ju storgädda åt då liksom. Fiskar du mest grunt fiske här på Vänern? Man ska ju nämna ett djup över ett helt år, så 2 till 2,5 meter. Det är så alltså? Ja. Trodde inte jag. Trodde faktiskt att du fiskade mycket djupare. Alltså. Nej, 2 till 2,5 meter. Nästan alltid. Liksom. Är det 2 till 2,5 meter inne i vik eller 2 till 2,5 meter ute i skären? Absolut. Där är det. Sen klart får jag ju fisk djupare ibland också. Och fiska djupare ibland också. Men man skulle kunna fiska 2-2,5 meter året runt bara om man ville det. Och man skulle kunna göra det med bra framgång. Liksom. Ja. Du fick välja ett bete som du skulle fiska hela året med. Jag fiskar ju mestadels på typ 2 meter. Så att en 15,5 rödsvart lazy jerk. Det är to-go-betet. Det skulle kunna vara det enda jag har hela året då. Om du fick utöka och ha 3 beten med ut, som du kan tänka, det här kommer täcka mitt fiske beroende på vad jag är under året. Ja, just det. Förutom en rödsvart lazy jerk. Ja, just det. Ja, den är redan med. Blir det en guld lazy jerk då? Eller? Nej, men jag skulle kunna tänka mig ett lite plattare gummi. Jag gillar ju den här gamla klassiska shad-profilen. Den fiskar bra ner i droppet. Man fiskar pelagiskt. Så en Daiwa Classic Duckfin shad till exempel då. Den skulle funka. Och sen då en stor profil som man kan fiska ovanför gräset. En sidekick shad. Gummibetet. Ja, gummibetet. Ger en bra profil. Du kan liksom fiska den långsamt ovanför gräset. Fisken kan ligga där i gräset och kika upp så här. Och sen välja att stiga upp och ta då. Så att de 3 täcker nog alla 3 förhållandena som man kan drabbas av då. Och färgval på tjädern och? Färgval på tjädern är en grönvit. En sån här Olive Roach på sidekick-tjädern. Och en motoroil på den här klassiska tjädern. Ja. Du var inne lite grann förut på hur du fiskade hem betarna med spöt i riktning mot betet oavsett. Precis. Nej, jag fiskar ju i stort sett likadant oavsett vilket gäddbete jag har då. Att jag hela tiden säkerställer att jag har spötoppen rakt mot betet. Försöker hålla linan sträckt. Och så gör jag bara rörelser med veven för att ge till exempel en lazy jerk en extra skjuts åt sidan då.
Då gör jag lite så knyck med vev. Ja, du har ju en Lazy Jerk på nu. Ja. Det är väldigt icke-spörrörelse. Jag brukar gunga hem lite beten. Nej, jag gör ingen spörrörelse. Just för att ha linan maximalt still och kunna kroka fisken åt alla håll egentligen. Och därför så har jag den liksom rakt mot. Tafsmaterialen, du kör en lång... Precis, fluorokarbon. så här gör jag. Jag kör en 0,90 lång fluorokarbon som jag knyter själv med enkel 3-varvs skrinneknut. Ja. Så här kör jag. Och sen har du Och jag har kört lekande där. Ja, lekande där uppe för att liksom... istället för en skarvknut. Och så en liten pärla, sån här liten senilpärla kallar jag det för. Röda toppöglan. Precis. Och så här har jag kört i massor med år. Tankar på vevstopp med shad, stora gummibeten eller hårdbeten? Hur? Ja, jag är tveksam till att vevstopp när man fiskar pelagiskt har så jättestor betydelse. För där följer fisken efter och bestämmer sig till slut för att ta eller inte ta då. Däremot när det är lite varierad botten och grunt och så här, då tycker jag vevstopp fungerar för mig då. Men sen när jag fiskar djupt eller långsamt med tail så brukar jag oftast veva relativt monotont. Med ganska få vevstopp då. Det här hörni ni, det här är ju nya Lazy Shadden. Som är som en Lazy Jerk i storlek, 15 cm. Alltså lite tuggad ser du. Fantastiskt fin gång. Det går att fiska otroligt grunt om man krokar den med så här enkelkrok som jag har gjort. Eller lägger man på lite bly och får den att fladdra ner lite på djupet. Och exakt det där betet har du dragit en 12-panders på? Ja, det här betet alltså inte bara den färgen, precis betet. Exakt det här betet har en 12,42. Beroende på hur du vevar den bara monotont så kommer den ju vagga fint så här och röra på sig. Men jag gillar ju att nästan vevjörka den lite för att få den här lite utstickande gången också så att den liksom skickar ut. Och den har du valt att köra med en stinger på buken? Jag tycker den är så pass liten så att jag känner ingen större behov av dubbla krokar. Nej. Det kommer minst ett hårdbete. Ja, men exakt. Det här betet, Lazy Shadden, den har vi testat, jag tror 1,5 år sedan jag fick första varianten. Också Buster Rodén som har gjort den. Detsamma gäller med den här. Lazy Distance, också en skapelse av Buster Rodén. Som kastar otroligt långt, därav namnet Distance. Och dessutom har en fantastisk sida gång. Det går också att fiska ganska djupt om du liksom vevstoppar och låter den sjunka ner en stund så kan du veva den nästan på det djupet. Du har väl ägt ganska många olika båtar, antar jag. Nu kör du Buster XL Fish. Precis. Det är den som vi fiskar ifrån nu. Vad är bästa egenskaperna? Om någon är sugen på en sån här båt, vad skulle du säga liksom vad är det du gillar bäst? Ja, men absolut. Dels gillar jag ju de här rutorna som gör att man sitter ju väldigt skyddat när man kör här. Kan stänga till allting och det är otroligt bra komfort. De som åker med brukar tycka liksom att man kan sitta och prata och det stänker aldrig in vatten och sådär. Så det är ju en fin sak. Det andra är ju ytorna liksom. Kanske framförallt det bakre kastdäcket som är... Där vi fick till det väldigt fint med ytan där. Och med soffan som uppfällbar. Kan ha med sig familjen eller man själv vill sitta där och mysa någon gång. Man bara fäller upp soffan helt enkelt. Annars är det en stor kastplattform. Och sen det tredje är väl sjöegenskaperna. Att den är trygg liksom även i riktigt ruff sjö. Så att kör du i extrem sjö och så kan du ändå plana så att du går torr. Så liksom du rider uppe på. Ja, du är ju het gubbe. En liten. Ja, men det är en gädda. En gädda. Det är en gädda. Vi har en gädda! Ja! Nej, men det är klara den där. Nu ska vi ta en gädda. Det är en bra gädda, hör du. Det är en sexa. Helvete vad han har svalt. De får upp oss. Jävlar vad tjock. Oj, vad tjock den är. Oj, här har vi en. Oj, vilken tjockis. Vilken tjockis. Ja, jäklar. Vi har haft det kämpigt idag. Jag menar, vi har varit med Christian som faktiskt är förmodligen lätt typ bäst i Sverige på det här vattnet. Och vi har varit på så fina ställen. Det har varit så trögt fiske, men så jävla kul att det bara smällde till här nu.
Sådär, då är dagen till ända. Vi kollar till dig. Vi hoppas att se mer av dig i rutan. Och gärna i våran kanal. Ja, gärna. Kul! Det har varit en sjukt trevlig dag. Ja, och det måste jag säga har varit otroligt kul att fiska med Christian idag. Och det är så roligt att fiska med nya sportfiskare. Och man lär sig så mycket. Tack som fan att vi fick åka ut med dig. Tack för att ni kom med. Ni är välkomna mer gånger. Tack. Absolut. Ja. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Precis, så vi kan göra lite fler filmer. Och förhoppningsvis berika era kunskaper inom fisket. Vi ses!